irriterad på de människorna som bara sitter online utan att göra någon som helst nytta överhuvudtaget. Och jag tänker på en polare, Jonas då, som vi är på World of Warcraft och ska ta den här draken och Nyxia då. Då kommer han med sin paladin och har liksom något level 12-svärd. Som att han ska liksom klappa den här draken till döds då liksom. Eller jag tycker bara... Vad är liksom... paladin och vad är dolk? Han kommer med en leather shield på sin paladin. Och liksom, och det är som att, det är för fan som att komma med en wizard och lägga ice bolts på ett ice. Vad är... Man blir... Nej, men jag blir vad så... är paladin? Vad är ice bolts? Vad är wizard? Nej, men det... Jag fattar inte vad du pratar om. Du fattar inte. Du är precis som en priest som inte healar, Anders. Det är så, du är precis sådana som du som skapar hat på internet. Regeringen föreslår nu att samtycke vid sex ska utredas. En tydliga lagstiftning efterlyses, skrivs de. Vad är ett partis linje i den här frågan om samtycke? Ja, de flesta män samtycker väl mer eller mindre konstant här. Frågan är ju egentligen när kvinnan inte orkar samtycka längre. Och där har ju män varit... Jag frågar igen, är det inte självklart att båda ska vara med på det? Ja, självklart, det är en väldigt, väldigt spridd fråga egentligen, men jag tycker så här att mannen har ju varit oerhört kreativ genom att skapa till exempel fenomen som gör att när kvinnan inte vill, till exempel om man hittar på huvudvärk, då hittar man på Alvedon, när de hittar på mens, vi hittar på hår, vi hittar på rakblad, och vi hittar på powernap, menar du att vi är innovatörer och kvinnan bara tycker ingenting? Vi hittar på nya sätt för att få... Framförallt Anders, så tycker jag att vi är oerhört kreativa i den här annan. Jag tycker att det ibland kan hända att till och med jag känner mig ofräsch. Och då kanske inte jag heller vill alltid hålla på tutululu. Och då tycker jag det är bara väldigt fort igår. Ja, jag tycker också det. Men du, alltså är det inte självklart att man ska samtycka? Va? Är det inte självklart att man ska... Jag tycker... Vad gör du? Är det inte... Ja, ingenting är väl självklart, Anders. Nej. Jo, men alltså, jag tycker väl att det är lite grann självklart att man ska vara med om det bägge två. Är det inte det? Annars blir det ju jobbigt. Oops. Din lilla festare. Vad visar du själv för tecken om inte du vill ha sex då? Hur visar du det? Om jag inte vill. Vill? Vill? Ja, vill. Nej, så... tolv. Vill. Om jag inte vill. Så vara med en kvinna. Så säger jag det. Du säger det? Hur säger du det? Rätt ut! Ja. Men hur säger du det? Jag vill inte, säger du det? Men om jag säger, jo men det kan du väl? Det kan vara lite schysst. Vil och vil! Mannen är ju generellt. Generellt, ja. För hud. Oh, men du då! Jag säger bara så här, älgarna ska ha fett med spö! Jag ska bara gå ut där med mitt gäng och bara... Vasakronan heter ett statligt bolag som gärna gör dyra reklamfilmer. Vad sysslar de med? 1942. Va? 1947. Nej, vad sysslar de med? 1948. Fastighetsbolag. Får ringa läkare snart. När grundades Nordea? Borås. Men ska man så langarna från vetet redan hos små barn? Och sen? Det låter ju så hårt när man lägger upp det så här. Men det vi vill göra är ju bara att uppmuntra barnen. Så att de som är intresserade av idrott, de får vara med i laget. Ja. Och de som inte är intresserade, de får väl göra något annat då. Vad nu tjocka barn gillar. Men det låter ju väldigt... Ja. Kan vi försöka hålla en sansad dialog här då? Ja? Vi pratar om 2008. Vad förväntar du dig av 2008? Finns det någonting i... 2008? Just det. Eller 2008, men 2008 föredrar jag. 2008! Nej, det finns länge direkt. Jag förväntar mig! Men du har inte svar på frågan. Finns det några specifika förväntningar för 2008? Jag undrar vad det är för fråga! Du kommer som ett
Vad är det här? Nej, men det är väl ingen konstig fråga. Alltså. Det är väl ingen konstig fråga, utan jag frågar bara om du har något som du vill åstadkomma i ditt liv eller något sånt. Vill du bli en bättre människa inför nästa år? Oj. Oh ja, du är inte nådd med frågorna idag, Anders. Nej, det är väl ingen konstig fråga. Men, tycker du att du har varit ett bra år? Tycker du att du har varit ett bra år? Ja. Jag tycker att du har varit ett bra år! Ja. Frågar du mig? Ja, jag frågar dig det. Okej! Var det här nödvändigt? Blev han misshandlad eller smisslandlad? Nej, jag var inte med där, Björn. Vad menar du? Var det en korvkö eller en korvlö? Är det någon som förstod det där? Skriv gärna in till programmet och förklara det. Norska då, man kan ju tänka hur svårt norska maffian har fått och liksom få respekten när de åker runt. Vi ska sticka kniv i dig, du vet. Snackar du med mig idag? Vi ska fritera morden. Det blir inte samma stunds i det. Nej, inte så. Vi kan ta bort den, men vi kan göra den betydligt mindre obehaglig om vi får alla de här brottslingarna att prata östgötska. Okay. Det kan man ju tänka sig att det inte blir lika någon som kommer fram med pistol och bara whoop med hingerna. Han blir inte lika. Okej. Okay. Jag har ju slängt slipsen för att det ska bli fräschare och så satt jag igår och tittade på tv och letade efter kontrollen egentligen. Men så var ettan på och jag kände bara oj, oj. Oj, vad fräscht! Vad fräscht det har blivit så här. Men då satt jag tydligen på kontrollen så jag hade bytt kanal. Och då undrar jag, Björn, vilka kvinnliga förebilder har du? Jag har ju hon på russinbaguetten, hon med det här luckiga håret. Hon verkar så jävla skön alltså. Glad för ingenting. Jo, men vad är det hon ger dig, tycker du? Nej, men det är väl... Är det så du vill vara alltså? Nej, men det är väl kul när det går bra för andra. Jo, men vad är det hon ger dig? Så, hur kan du använda henne som fyrbåk i ditt liv? Ja, men det är typ... Det känns som att den här tjejen, hon har liksom verkligen koll. Ja, vad har hon koll på? Ja, men typ på vart man ska hänga, vart man ska käka. Hon vet vad som är top notch. Men hon är inte på riktigt, väl? Hon är väl inte på riktigt? Sorry? Hon är väl inte på riktigt? Jag vet inte. Du vet, jag är inte så insatt. Har du varit på White Room? Nej, jag har inte varit på White Room. Hon hänger en del där. Alltså, det gör hon? Oh ja, alla som är något, de är på White Room. Okej. Okay. Hur är White Room? Kan du beskriva det då? Man kan inte riktigt komma in, om man säger så. Det är mer, det är mest en kö. Men där... du kan komma in, eller? Om jag kommer in. Ja. Jag kommer knappt ut. Alltså. Tror du att de här behöver mer förebilder eller vad är det du pratar om? Nej, det jag menar är att man... Ja, det är det jag menar. Det är det du menar, ja. Det är dags för... Pratar du med mig eller pratar du med en elefant? Jag pratar ju faktiskt med dig. Hör du dig? Jag såg inte det riktigt. Skitsamma. Är det någon nu levande kvinna som du ser upp till? Lejonhona, nej, kan man inte säga att en kvinna. Det är en mänsklig varelse, menar jag. En mänsklig varelse. Är det någon kvinnlig mänsklig varelse som du ser upp till? Björn, är det någon kvinnlig... På den. Va? Vad är det? Vad är det? Det är det som är, men... Vad snackar du om? Vad snackar du om, Björn? Ja. Ja, kan du svara på frågan? Är det svårt att höra vad jag säger? Eller? Är det svårt att höra vad jag säger? Björn. Om jag ställer så här frågan då, vad ska ni göra när er politiska karriär är slut? Ja, när jag är slut, jag har en programidé jag tänkte köra, att man liksom kan köpa en lott och så drar de nummer i tv och så kan folk få bingo och så ringer de in liksom och vinner priser som ett program liksom. Vänta Björn, det låter ju som bingolotto. Nej, det här heter superbingolotto. Till att börja med så är hjulet av eld. Det kommer komma in en ekorre som är brinnande svans och bara sätta eld på första raden av hela publiken. Och då kommer in en liten tjej som heter Tutti Frutti och ska lista ut vem det är som luktar timjan. Och när hon har gjort det, då kommer snömaskiner bara blåser snö.
duscha över hela publiken tills okay. Det blir så kallt så de kissar slushpapper där inne. Och så många som fryser ihjäl då. Det är så många man tar minus sitt riktnummer. Och då kan man ringa in. Och då kan man vinna. Då kan man välja om man vill ta miljonen eller behålla sina barn. Eller så kan man till exempel om det är någon gäst där då, så kan den kanske röka marijuana och försöka fånga dvärgar med stor hov så här. Och fångar de då nummer 5 på dvärg, då blir det färgfemman. Fast där har vi bytt ut då blått mot gult så att det är av copyright skäl då liksom. Och då vinner hon en häst. Och förlorar hon, då kanske hon får kamma hem en liten blond laktosintolerant kille från Cypern. Låter det som bingolotto? Ja, jag vet. Låter mer som superbingolotto. Superbingolotto.